här är fucking Cage Enough. Vi bara turnerar i hela Sverige, vi är ute på fältet mer än någon annan. Frontkick Fight Tour, remember the name. Vi ska åka till Halmstad så vi har 6 timmars bilresa. Häng med! I go straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank. It ain't that long till I'm back at the pond. I'm pulling up the truck down at the dock. Time to do some cruising, baby, get a little stuck. It's a Saturday joyride, Percy Feast is the spot. We're on a boat, we're feeling fine, drinking Tennessee whiskey, a big blue sky. We're going up, we're coming down, there's a party on the water. It's feeling alright, it's a hell of a time. Good morning, good morning, good morning. No camera, please. Här är rejäla grejer. Abdallah Habib, Fight Day. Hej bror. Jag är glad för att jag fick den här matchen. Jag har tränat varje dag för den här matchen. Först revbenet, sen ryggen, sen sjuk, sen nu kom jag tillbaka. Det var lite svårt, men jag har väntat. Det går bra. Nu är jag glad att jag är här med mina bröder. Team Bajsen går brorsan. Jalla, vi ska gå ner. Öppna dörren. Vakna mannen, du måste jobba. Varför sover du? Du kommer från Stockholm till Halmstad. Du måste jobba. Okej, byta om. Vi väntar på det där nere. Hej. Den här kan vi kontroll, va? Jajamän. Perfekt. Jo. Kom igen. Fight day, bro. Jag är etablerad thaiboxare. Jag har tagit över thaiboxningsvärlden i många länder liksom. VVC, International Champion, svensk mästare, Prestige Champion, Alpha Fight Series Champion. Olika titlar i Australien, Japan och Thailand då. Nu är det dags att ta över MMA också. Ser stjärnan är liksom clean på ytan men sliten i själen, eller hur? Ja, exakt så. Händer så med ikväll! Ja, vi ska parkera, vi kommer! Det räcker med vår tröja. Hej Filip, vart är du?
Det här är fucking cage enough. Det här ska det se ut. Halmstad is buzzing. Fy fan vilken snygg setup här. Nu är man taggad. Nu kör vi. Jag vet kanske inte. Sorry? In där, inte vänster. Jag är vänster här. Hold on to the hand of self-destruction. And I'm back to a place that I left a long time ago. Just give me a sec while I smoke this cigarette. My aching body feels better still. What do you do when you pick up my guitar and too much on your plate when I need to escape? Everything will be better when I find. Nu bara några minuter kvar till Wolffight Promotion 3. Kör vi. Börjar direkt med action här. Nu. Bra. When you have it, finish it. Bra match hittills, 2 spännande krig, ett brutalt och snabbt avslut. Rullar på med högt tempo här och jag är jävligt imponerad över hur David och Wolf har arrangerat det här eventet. De steppar verkligen upp. Här har vi kanske det bästa landet i krig. Bror, det var skitbra. Det är normalt, du har inte tränat. Träna nu hela tiden.
Så han har kört ett pass på 2 månader. 1-2 träningspass. Han har varit skadad i sin rygg. Han har inte ens tränat MMA inför den här fighten. Och ändå vilket hjärta han har. Ingen trodde på honom. Ingen trodde på honom. Han har sånt hjärta. En av de tuffaste killarna. This before, and I have lived more than plenty. Now lay me in the ocean. Why lullabies? I've used my time. Now lend me to sing my songs when I'm gone. I know sorrow, I know pain. Let them have me if I'm ready. All them skies know our names. When it's time, burn me steady. Then lay me in the ocean. Jag vet att han kommer vilja ta ner mig 100%. Lullabies, I've used my time. Alltså han kommer ta ner mig, eller hur? Han kommer ta ner mig, det kommer hända. To the ocean. Jag kommer ta mig ut. Och jag kommer avsluta honom så snabbt som möjligt. Det är en del av sporten. Man blir ledsen när det händer någon som står en nära och som man verkligen bryr sig om. Men han gjorde inte allting rätt. Han stressade lite mycket. Han kunde ha varit lite kyligare. Sen åker han på ett sånt knä. Jag menar, vi visste att det var en tuff match. Samuel har gått jättemånga matcher.
det måste man ge han. Han är erfaren. Och folk underskattar erfarenhet. Det är jättemånga som gör det. Folk tror att bara för att man är bättre i en disciplin så tror man att saker och ting kan gå lättare. Men det är inte alls så. Erfarenhet är guld värd. Det är viktigt att man tar sin tid. Det är viktigt att man förstår vad det är man gör. Man ska inte ta för hastiga beslut. Det gäller även mig. Det gäller även mig som kan ta sådana beslut ibland. Som inte kanske är så bra, men det är svårt. Det är en svår tid nu. Alltså jag blir bara så ledsen. Den här sporten den är jobbig. Man kan må så jävla bra ena sekunden och sen andra sekunden så är allt bara ett rent helvete. Men det här händer alla. Det här har hänt allihopa. Så att allting handlar nu om hur man reser sig och kommer tillbaka. Det var det. Nu har det hänt och nu kan man inte få saker och ting ogjort. Så att jag hoppas bara att han mår bra. Vi ska gå och kolla att han mår bra. Det är det viktigaste och sen så får vi se. Ut Mervin Haidar Pasic. Kanske bara ännu ett stort svenskt tungviktsmöte att se fram emot här. Vann titeln på 20 sekunder. Utmanar Mervin, en av de mest frispråkiga fightersna i Sverige. Det blir kul att se kanske.
Det läckte i vår container, så grejer blev förstörda. Vår sponsors restaurang 25an, deras bil brann upp som skulle leverera mat. Den blev uppbränd. 4 fighters dras ut fight week, vissa av dem 2 dagar innan. Alltså, nu slaggar jag här, men det var det minsta. Det är massa grejer, jag kommer inte ens ihåg allting. Det var bara pam, grej på grej. Produktionsbolaget dras ut 2 dagar innan. Men vi fick en jävla kväll ändå. Vi fick en jävla kväll. Alltså highlight reels, knockout, submissions, allt. Jämna krig. Enda nackdelen är att det blir slut jävligt tidigt alltså. Men det är utanför vår kontroll när vissa matcher är 3 minuter och vi har blivit av med vissa andra. Det är utanför vår kontroll. Jag hoppas att produktionen blir bra. Folk verkar gilla det. Och ja, jag tycker det var en lyckad kväll verkligen. Det måste vara 1000 pers in också. Ja. Tack så mycket. Riktigt bra, fan. Bra organiserat. Ja, David har gjort fan hästjobb. Riktigt bra. Bra jobbat, David. Det var bra match. Det var riktigt bra match. Ja. Man blir ledsen med vissa. Men det är okej. Det är part of the game. Alright, då var Wolf Fight Promotion över här i Halmstad Arena och vilken jäkla gala vi fick här. Det var 10 av 10 min åsikt, matcherna levererade, det var brutala avslut och jag har både Käftsmällspodden och mina Frontkick-kollegor här för att diskutera galan. Jag börjar med dig Andres, vad är dina spontana intryck av den här galan vi fick se idag? Ja, helhet, perfekt, servering, bra matchning, underbart. Alltså han får också en 10 av mig. Christian Dågar, vad har du att säga? Lyriskt, jag har inte landat än och det finns fighter och tjafs som har varit i publiken mellan. Så det är upprinnelse, jag har inte landat en 10 av 10 för mig också, rakt av. Och det känns ju som att matcherna liksom trappades upp och det blev bättre och bättre desto längre det gick. Det var jäkla tempo men vi fick avsluta med några fina knockouts verkligen. Stefan, vem tycker du hade performance of the night här idag? 3 personer, till att börja med Samuel Barks sjuka knockout. Sen har vi publiken, de måste också få 10 av 10 och sen Sebastian Wender Martinez, han var riktigt grym. Hans första gig som announcer, jag tyckte han mördade. Skitgrymt Sebbe. Jag håller med, Sebbe gjorde det riktigt snyggt där och höjde verkligen stämningen tillsammans med Halmstad-publiken. Tobias Lindqvist, vilken match stod ut i dina ögon? Barks knock var bland det bästa jag sett alltså. Och sen vill jag även lyfta Robert Nyström, hemmafavoriten. Han är känd som en grappler, han har vunnit alla vinster han har via submission. Och så går han in här, main event på hemmaplan och landar en sån där one punch KO, det är helt jävla stört. Robert Nyström är crazy, han är crazy, så är det bara. Ingen mer med det, he's fucking crazy. Några andra honorable mentions, vi har Kevin Munje, let's fucking go! Som vann tungviktsbältet, kallar ut Nermin Haidar Pasic, får vi se om det blir av i framtiden. Yes, all good man. Focus on Aman bro, and then I'm waiting for you, anytime, anywhere.
I'll fight you anytime, bro. Christopher Bayo vann mot Abdallah Habib och fy fan, har man missat någon? Får jag nämna också 2 stigande stjärnor tror jag. Dennis Fränberg som också fighters för Halmstad kampsport, men var en från Nisaberg tror jag. Nissa Fors, det är en håla vi måste gräva lite i mer, se vad de har. Och även Oliver Axelsson från Kingpin i Jönköping tycker jag stack ut lite. Ja, han började sakta med säkerhet metodiskt och sen kom han in i fighten och jag tror andra ronden där satt den. Också en intressant kille att hålla ögonen på. Jag ska också flika in en liten Jabba från Allstars. Vi hade ju 2 Wolfpack-representanter där på galan. Baisangur gjorde en fin match men blev ju tyvärr knockad av Bark för hans del då. Bark gjorde det riktigt snyggt. Men Jabba, fan alltså, han försvarade en nedtagning. Han gjorde någon nacksving själv och avslutade brutalt på med submission. Det var riktigt, riktigt fint. Sista jag vill säga är bara ett stort tack till Wolffight Promotion. De vet hur man behandlar media. Vi har haft riktigt grymma case-side-platser där och ett väldigt gott mottagande i Halmstad får vi säga. Så stort tack och glöm inte att subscriba på Frontkick Online, lyssna på Käftsmällspodden och klicka överallt. Kör vi! Det var fan skönt efter surren då. Det kan inte bli bättre, alltså, vi kom hit lite senare men vi såg i matchen, alltså, det är tråkigt, det gick lite snabbt. Vilken gala, Samuel Bark. Vilken kille det är. KO direkt liksom, men det var kul. Det var riktigt fett var det. Det vill se bara